Ruotsia ja ylipäätänsä Pohjoismaita, esimerkiksi Islannin menestystä varmasti molemmat tuolla jalkapallon EM-kisoissa. Me molemmat olimme kyllä Islannin faneja sen jälkeen, kun me olimme jo aikaisemmin, me olimme hyvin varhaisessa vaiheessa jo pudonneet pois tästä kisasta, mutta kyllä me Pohjoismaat toisiamme kannustamme, se on selvä asia. Vi håller på Sverige i första hand, men Island ligger också bra till efter förra. Island också? Ja, det är sant. Ishockey med. Vi ska avsluta med att ge två av våra barn en möjlighet att ställa frågor till er. Så får jag be publiken välkomna Katja och Vivi. Då ska vi säga hej, Mark. Hej. Hej. Katja, du har en fråga till statsminister Löfven här. Ja, okej, så hur ofta som statsministrar har ni kontakt med varandra och på vilket språk kommunicerar ni? Oj, vi träffas ju regelbundet i Europeiska rådet, men däremellan så ringer vi till varandra eller skickar sms, och då är det engelska som är det språket som använder. Men jag uppskattar väldigt mycket den kontakten som vi har. Tack så mycket. Ja, Vivi. Vivillä on kysymys teille, herra Sipilä. Me käymme ruotsinsuomalaisia kouluja täällä Tukholman alueella ja haluaisimme tietää, millä tavoin teidän mielestä kaksikielisyydestä tai monikielisyydestä on hyötyä Suomelle ja Ruotsille? Kyllä varsinkin suomen ja ruotsin kielestä, siis suomenruotsalaisuus on Suomelle suuri vahvuus nimenomaan Ruotsin kanssa yhteistyötä tehtäessä, että kannustan teitä pitämään huolta toisesta kotimaisesta kielestä. Kiitos paljon. Och sen en sak till, får vi ta en selfie? Det är det jag säger, har man finsk bakgrund så man har lite sisu, det här är inte väl sisu. Tack så jättemycket Katja och Vivi. Och tack så jättemycket Juha Sipilä och tack så mycket Stefan Löfven. Lycka till. Tack så mycket. Nu fortsätter programmet till 2:15 på lilla scenen.